Hej hej och välkomna till Dual Digen med extra med Figgen och lite CS. Klockan är ungefär 9 på morgonen. Där missade jag första skott. Vi har inte där första matchen för dagen. Jag tänkte jag spelar in den bara för att se hur det går. Varför slänger någon smoke där liksom? Det undrar man. Jag har ingen aning hur det kommer gå. Jag tänkte lägga ut den här matchen oavsett så ni faktiskt får se inte bara massa highlights. Det är många som har... där tror jag inte. Alltså, varför träffar jag inte? Så, tack. Okej, hej, hej. Skunk. Sitta och prata samtidigt som man ska koncentrera. Jag lägger den tydligen. Okej. Okej. Ja, sitta och prata samtidigt som man spelar. Det är inte riktigt min grej egentligen. Jag ska göra mitt bästa utan troligtvis så kanske jag klipper ihop det här till någon typ av montage. Men ändå så ni får höra med min röst. Jag vet inte hur jag ska göra. Känner mig väldigt ofokuserad just nu. Startar matchen snart. Alla inne. 40 sekunder kvar. Okej. Just det där med att donera saker. Det är bara stat tracks jag sätter name tags på. Så här har du Fred the Happy's SSG. Jag fick en M240 har jag fått. Och en Mach 10. Det jag saknar nu är en M4 eller AK. Och... tjena. Det jag är villig att trada mot en M4 eller AK. Jag har en till SSG. En Dark Abyss som heter Figgens SSG. Så den kommer med name tag. Och tjena Bosse. Ja, så tar ni en M4, gärna stat track, gärna silenced eller en AK som ni inte vill ha. Så gör så att ni klickar på länken i beskrivningen. Och det ska fungera. Man behöver inte lägga till mig som vän alls, utan man klickar på länken och ger trade. Och så hittar ni Figgens Dark Abyss SSG där någonstans. Vi får se. Det är bara jag randoms. Juhu! Klockan är alltså 9 på morgonen. Woohoo! Jag fyller 30 idag. Woohoo! Men det här kommer ut lite senare. Den där borde ha träffat. Aj. Ja, men... Ja, det var mitt eget fel som gick bakom det där tomten som spassade. Och där fick de in en kniv. Och där blev vi totalt körda. Oj, men vad gör han? Vad gör han? Jag tror jag kommer förlora den här matchen. Jag bara känner det på mig. Jag spelar som ett ägg. Jag spelar med ägg. Det är många ägg. Vet ni vad vi gör? Vi struntar i jädra ekon. Den här fick jag. Wildfires Mach 10. Den har ni använda 30 kills nu. Varför gör jag så här? Jo, alltså ekorundan. Ja. Ah. Det får man in någon kill så är det väl bra. Vi kör en fuling här och... Nej, det har vi inte alls! Fan, vad han rushar där då! Ska vi se, vi kommer bli så jävla ägda den här rundan också. Oj, oj, oj. Fragmasters. Spray, spray, spray. Och så har vi en jädra tomte som blir knivad. Snälla! Joina inte ett game och stå AFK, din as. Kickar han, det tjänar man ju på liksom. Kör vi SMG igen. Bot George, får vi ett extra liv. We must move. Affirmative. De verkar ganska rushiga. Gud vad konstig, jag vet inte. Jag bara väntar in att någon kommer i ryggen här. Det är dumt att alla står i en tjock jävla grop. Tackar. Tänk om jag hade varit smart nog att ta med en bomben.
planting the bomb. Bomb has been planted. Terrorists win. Tack så mycket. Oh, yes, tack så. Fan, tre kills där. Okej, okay, jag är nöjd. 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 Så fick jag bomben. Vi gör nog så att vi gör så här. Vi slänger den. Vi vill är det där? Ja, du får den. Varsågod. Vet vi att vi har en kille som eventuellt kommer rusha höger här. Ja, det gjorde han också. Men han dog. I'm throwing smoke. Guard this area. I'm throwing a flashbang. Bra där, Bottis. Throwing a flashback. I'm throwing a grenade. Ska lyssna här om det är någon isse. Smoke! Försöker komma i ryggen. Flashback. Yeah. Tur HS, varsågod, det bjuder jag på. Flashback. Bomb has been planted. Eftersom han täcker där så kan jag täcka här. Så, tack så mycket. Vi har en kille som står där borta någonstans, men jag vet inte riktigt vad han täcker. Typ här. Eller? Nej, han sköt igenom... Man ser ett spawn, tror jag. I see a mercenary. Sådär ja, han hade jag tydligen taggat också, trevligt. Inga granater, inga granater, inga granater. Okej, tack så mycket, hej då, varsågod. Så, nej men det går väl hyfsat. Det kändes inte så bra i början, men ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Vi får se. Jag tänkte göra så här att den här kommer delas upp hur som helst i, det blir ingen montage. Men vi delar upp den i två delar, så en CT-del och en T-del. I'm throwing a flashback. I'm throwing smoke. Throwing a flashback. Så har vi nog någon där i så fall. Aj, satan. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Ja, då är det bra om du går ner där när jag har flashat, om det hade varit någon nisse där. Och I see our enemy. Ah, rumphål. Ja! Kom igen nu då! Botten har redan gått och dött. Klampi, klampi, klamp! Ja, det är kul. Bra. Han siktade rätt på lådan, men sprayen gjorde att han träffade i huvudet. Det var ju trevligt. Då har vi en nisse kvar. Jonnik här, som kör AVP. Och har nissen bakom sig. Okej. Så, om du täcker nu catwalk, så kan du täcka där. Okej, du hade bomben först. Okej. Ja, där kommer ju catwalk. Kom igen då, Jonnik. Kom igen då. LOL! Bra! Bra! Ja! Ja, får vi se hur det går med lite AK då. Det är inte min starkaste gren om vi säger så. Eventuellt kommer det flash här nu. De här rushar igen där. Smyger vi ner här. I see them.
Där hade vi Nisse. Nisson. Vi hoppas att det inte är någon Nisse här då. Vi chansar. Så kan man göra. Kom igen, döda en i alla fall. Du går där, okej. Okay. Throwing a flashbang. Där står du ju. Grenade. Aj, rumphård. Bara han kan delaya tillräckligt länge nu. Åh, det där blir tajt. Bra! Tillräckligt. Boom. Ska man ändå vara nöjd med. Få ner planten, den exploderar, vi vinner rundan. Det är väl lite av det viktiga. Ska vi se, vad köper ni då? Du köpte Negev där, ja. Okej. Ska vi se om det går lite bättre med AVP:n. Hold here. Let's go. Flashback. I'm throwing a flashback. Ganska fel. Hej. Det laggar lite. Hur så jävlar det var igen. Vad dåligt. Koncentrera dig. Tack. Okej, jag är nöjd ändå med det där. Jag tar såna där lägen. Jag är inte så bra på att hantera dem. Men jag tänkte, han får skjuta lite där och sen så rushar vi han. Och så gick det ju bra. Let's go, let's go. Skulle vilja ta en här. Aj, vart fan var? Han såg jag inte ens. Helvete.
Jag har för mycket adrenalin, det är inte bra. Sitta här och skaka som en dåre. We will drive them from our lands. I'm throwing smoke. Cover this area. Flashbang. Negative. I'm throwing a flashbang. Åh jävlar, så var det 3 stycken där. Det var ju jättedumt gjort. Jag tänkte att det var en kille som stod och sprayade där. Så jag springer ut och... ja, ser glad ut. Kör, räcker. Nästa då. Där hade den Nisse. Ja, ja. Det är sånt som händer. Ja, jag är fortfarande så här skakig av mig. But why? Ja, då får du bomben, varsågod. Liten armor på där, ja. Let's go, let's go! Hold here. Och det med bottarna alltså. Ja, tack så mycket. Jävla sorry. Sluta skaka figgen, det är inte bra. Jag blir liksom så här när jag kommer upp i varv. Och det blir jag oftast när det, ja, jag spelar det här faktiskt. So that we may be free. Åh, vilket as! Fan! Hoppa och tog mig. Så har ni massa folk i ryggen nu, det vet ni va? Nej, det var bombnissen som lät. Ja, ingen täcker lång. Okej. Ja, alla täcker samma. Okej, nu så. Bra där, pojkar. Aj, aj, aj. Åh, men vad gör du? Vad gör du? Åh! Hål! Håll koll på det där nu då. Ja, de diffusar när som helst. Du kan inte sitta där och fega nu. Åh, ditt skunkhål! Du är värre än mig! Fan! Ja, den som undrar vad jag är för rank för övrigt så är jag guld nummer 2 nu. Jag gick upp en rank i helgen. En rank i helgen! Ska vi se hur det ser ut med pengar för de där nissarna? Kommer de köpa eller? Ja, det ser kört ut alltså. Vi kör några typ av shotgun då. Får vi se hur det går. Move it, move it! Move it, move it. Hold here. De verkar inte pusha igenom här. No, my friend. Smoke och sen hoppar han säkert upp dit. Och så går de mid allihopa där, så då kan jag lika gärna hålla här.
Okej. Hitta bra vapen, tack. Rumpor. Jag fick ihjäl en. Doable, doable, doable. Jag är så dåligt på de där lägena. Yeah. Borde vara aggressivare där, men med shotgun vet du fan om jag hade kunnat vara där. Take care of yourself. Det är så dåligt. Det är så dåligt att jag får botten nu då. Tack. Du hade ingen armor. Okej. Vänta väl lite. Varför bytte jag vapen där? För jag kom åt mitt jävla mushjul. Fan. Fan jävla musjävel, vad jag hatar det, ditt jävla as. Fan! Ja, de köper. Jag vill en sån där. Och så... Let's go, my brother. De är ju ganska pushiga liksom. Nikoi is out. Guard this area. Så tänkte vi kämpa lite. Kampi, kampi, kampi. Flashback. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Jag vet inte fan vart jag ska sitta alltså. Ja, vad är riktig? Vad är riktig? Han var jag riktig. Åh! Trött blir. Nu dör jag. Nej, det gör jag inte alls. Jag kanske var tillräckligt långt ifrån också i för sig. Men. Det blir liksom så här. Jag är lite för access, tror jag, eller något. Let's go, let's go. Throwing a decoy. Där var en. Cover this area. Throwing a flashback. Decoy. Ett skott till så slänger vi granat. Grenade. I am planting the bomb. Throwing fire. Bomb has been planted. Throwing a flashback.
Bra! Oh! Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna like om ni gillar videon, så kommer det imorgon då från CT-sidan. Tack för att ni har tittat.